Nu är ni med på film. Nej. Tjena, vinka så vi har. Vi kör ifrån den då. Ja, jag kan köra bort den svängen med den bara. Häftigt. Starta rätt och väl. Så kör vi ut där, så kör vi en sväng. Vågar du ut utom styrman där då? Ja, jag kan inte flyga så högt då. För jag, täckningen är där. Jaha. Vi åker ut där en sväng, så vi kan se oss. Jag drar den här snabbare än då. Nej, ja. Oj, det här var svårt att hänga med någon. Är långt där borta. Långt borta och efter deras båt. Dra bort den till Sten, eller till där borta till var den nu var den där. Ja, de är nästan rakt över oss.
kommer den här. Sen kan vi... Kommer den upp full fart över oss här eller så.